Nej, man kan ju inte låta bli att filma alltså ibland så här. Hallå? Vad håller du på med? Jag tror det. Jag har någon typ av motorsåg, men... Filmar du på riktigt? Ja. Ja. Men vi har inte gjort någon film på det här. Eller ska vi göra en sån här... Jag tänkte bara en liten kort grej här. Liksom. Jag hade tråkigt där borta. Ja. Så att... Men nu kan ju inte jag förklara, för nu har jag rivit isär den här. Ja, det var lite synd kanske, men Ja. det går nog bra. Men jag har gjort rent och så i alla fall. När jag byter serie så brukar jag ofta göra det ganska rent här. Det gör jag så det. Och det är bra, eller hur? Ja, jo. Nu kan man ju se lite bättre. Ja. Framförallt. Jag har inte mycket att berätta här. Jag blir helt stum när du kommer här. Jag är inte förberedd. Ja, nej, förlåt. Nej. Nej, men det... Sen kollar jag alltid så den löper här så inte den har hoppat ur bakom här eller någonting. Och så känner jag så kedjan sitter rätt. För drar du fingret åt det hållet så skär du inte det så mycket. Men drar du åt det hållet så blir det väldigt vasst, va? All right. Så kedjan går åt det hållet så vet alla det. Vad ska man tänka på när man spänner kedjan då? Alltså vi lagar ju bara motorsågarna. Vi är ju inga träspecialister eller någonting sånt där. Ja, nej. Utan ofta de som kommer ner, de kan mer än vad vi kan. Just när det gäller spänna kedjor och sådana här grejer. En del har det jättespänt, en del har det mindre spänt. Och det beror på lite vad det är för svärd och kedja och tjocklek och Oj. på de sågar och allting sånt där. Det var mycket att Men gå jag på. brukar göra så här att jag brukar dra i allt jag kan så här. Och så ska man kunna se mellanrummet där. Jag känner riktigt, det känns spännande bra. Ja. Sen kommer de spänna om det ändå, vet du. Eller? Ja, jo, det kommer de ju säkert. De som kan där, som sagt, som du säger. Ja, precis. Så att... Huvudsaken är att kedjan är bytt och det är det han ville göra med den och då byter jag det. Ja. That's it. Vet inte om man vill ha den gamla kedjan, men något som man kan tänka på det är ju att jag vet inte hur många maskiner vi får in här och de vet inte vad det är för kedja och detta och detta och det är ett helvete att hitta varenda jävla gång, va? Så har man som denna motorsågen nu kommer jag ju säga till han nästa gång att kommer jag säga till han så här att skriv upp det numret, orgonnumret där 91 BX bla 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 bla. Ta en spritpenna, skriv det här bara. Där, så är det klart. Du vill aldrig mer tänka på det. Och det är samma åkarna, när det är någon specialrem eller någonting. Öppna kåpan och skriv. Det kan vi skriva den här klippremmen till exempel där i. Om den går av emellanåt, sätt en lapp här då så skriver remmen där, numret. Så är det så jävla mycket lättare. Och det blir så jävla mycket lättare för oss när vi får in maskiner. Vi sparar massa tid, slipper gå in på Husqvarna sprängskiss och det sparar ju tid för kunden. Han kan ju bara göra så fota den och så kan han ner till oss. Jag vill ha den remmen och så, ja. Ha den remmen. Spara mycket tid åt bägge håll. Ja, men det är smidigt. Ja, men det lät ju väldigt smidigt faktiskt. Ja. Det var en bra grej. Och vi är väldigt noga med, det är klart att vi hjälper kunderna. Ser jag något fel eller någonting då ringer jag ju kunden då, va. Men nu har han bett om att få byta kedja. Då byter jag kedja. Jag gör inget annat. Då kommer inte ens starta maskinen. För du vet, ska jag hålla på så på varenda maskin. Du vet, på högsäsongen då är det 20-30 maskiner som ska ut varje dag. För det kommer in 20-30 maskiner. Så det går inte att ligga på latsidan där. Utan vi kommer överens med kunden att vi gör bara det vi kommer överens om. Är det okej? Ja, säger jag då. Så är det. Mm. Sen är vi väldigt snälla då. Alltså, ser den grisig ut så kan vi putsa av den hit och dit då. Det är ju inga problem, eller hur? Nej. Nej. Det är inga problem. Nej, det menar jag. Ja, precis. Och så har vi det. Det är en massa skruvar här och grejer. Nu är vi tillbaka till Alec alltså, okej. Ja, Alex. Alec, kameraman. Nej, Alec. Här har vi också en grismaskin. Ja, jag vet inte vad jag ska göra med den. Ja, den är långt ifrån Lägger av när man gasar.
Den lägger av när man gasar. Det låter ju som en justering eller någonting, men... Ja, herregud. Lägg av! Nej, lägg av. Han har inte kört den här maskinen. En sån här billig såg kanske kostar 1500-2000 spänn eller någonting sånt där. Och den lägger ju inte många knop på, va? Nej. Vi byter kedja och svärd som vi måste göra på den. Ja, det är 500 spänn. En timmes arbete är 790 upp i en ny såg. Så man får tänka lite så till kunden också, eller hur? Ja, men så Man är kan inte det. reparera den här för 2 500 och så ringa kunden när den är klar. Utan vi är väldigt måna om att kontra arbete kostnad mot vad maskin kostar ny då, va? Så den här kommer jag döma ut, tyvärr, göra. Men jag kommer kolla på den givetvis lite först då. Men jag kommer inte rekommendera han att laga den här maskinen. Men sen har vi en till här. En Husqvarna. Service och kedja till vi har på den. Och detta är en Husqvarna 353. Ganska vanlig såg. Vad fan är detta? Här är också klägg. Det kanske är sån här lördags... Vad heter det? Lördagsprojekt. Eller vad säger man? Måndagsprojekt. Måndagsbrillor. Och ser väldigt ren och fin ut. Den har hållit väldigt ren, den här maskinen. Men det här, att det är så jävla spänd. Eller så... Ja, det var den. Den var så spänd, vet du. Kedjan är sylvass på den. Frågan är om den verkligen får olja riktigt. Det är ju sånt vi får kolla på servicen då. Eller hur? Är du Alex? Ja, absolut. Jag var så fascinerad över allt. Gigg överallt. Är du fascinerad? Ja, men alltså att hålla på och pilla med det här liksom. Ja, det är ju långt ifrån det jag håller på med. Fine, det som... Jo, men dina maskiner är också... Ja, men det är inte olja och grejer och skit, va? Utan det värsta är väl typ så här gammalt gräs och typ... Ja. Lite så här sniglar kanske då, som kan hända. Men det har inte varit så mycket mer. Sniglar? Sniglar, mycket sniglar. Är det? Ja, sniglar överallt. Det är inte mysigt. Ja. Fan. Jag börjar misstänka att den här maskinen har gått igång. Vet du varför? Varför? För jag ser tändstiftet är helt nytt. Och så skriver de service. Och du vet, många av dem vill säga om maskinen inte startar. Då ska den in på service. Då lämnar man den för service. Men service för mig, det är ju en service. Det är byta stift och bränslefilter och kolla över maskinen. Inte att den inte startar. Och där blir det lite missförstånd ibland då får man ringa upp kunden när man misstänker att det är något sånt här, att de har redan bytt stift och grejer. Vad menar du med service? Ja, nej, men den startar inte. Den ska ju serva, den måste ju servas för den går igång då, va? All right. Ja, precis. Då brukar jag kolla lista och så kolla och lite grejer. För det känns ju synd att göra en service när man har bytt massa grejer på den då, va? Eller? Ja, men det är klart. Du ser ju ingen lista på den. Nej, det såg väldigt... Nej, den knappen var uppe där. Jaha. Det kommer en lista där. Ja, då så. Jag tycker den var väldigt trög. Den var väldigt trög och då. Och lyssna ner i... Lyssna ner i cylindern och kolla där. Det kan vara att den har stått länge och så. Ja. Ser ganska bra ut. Jaha, så du kan släppa en liten myspysfilm på lördag då? Lite blandat? Ja, men det blir väl lite så. Ja. Ja.
gick ju lättare, betydligt lättare. Ja. Men det ser ju otroligt fint ut allting här va. Nej, jag får nog ringa den här kunden så vi får prata samma språk där. Snart ska ju traktorn ut också och tvättas. Den ska ju målas tydligen och grejer nu va. Så. Ja. Ja, det är det här. Bränslefiltret är också nytt. Ja, jag måste ringa här. Så ja, vi får se om det återkommer med något annat eller det här eller någonting. Hej! Ja, nej, nu får vi kika igen här borta. Vad fan har vi hållit på med? Filmar du igen? Ja, jag tänkte vad fan. Nu börjar hända grejer här. Ja. Oj, vad fullt det blev. Använder lite olja och vi använder den. All right. Ja. Det är den vi tycker är bra. Var det missförstånd mellan dig och kunden eller var det good to go bara eller? Han vill serva den helt och hållet. Ja, vill serva den helt och hållet. Han har nytt tändstift och nytt bränslefilter och hela köret. All right. Så det vill han ha. Och då får han det. Eller? Ja, men det låter ju bra i alla fall. Mm. Att man får det man söker här, eller vad man ska säga. Mm. Fan, tappar ord här till och med. Här? Jag tappar ord. Ja. Fan. Jag tappar grejer också. Oj, oj. Ja, så ska jag börja med robotar måndag. Ja, det är tanken i alla fall. Så är det fullt ös. 100 stycken. Jag måste fan kika hur många det är. Fan, det är en jävla massa. Ja, det är en del alltså. Det är väl 50-60 stycken. Sen står de ju lite hejvilt här också och grejer. Så att, ja, ni ser ju robotar överallt. Nej, jag måste ringa honom. Jag vill inte ha det här svärdet. Nej. Vill jag inte ha så. Hur vet man när svärdet bör bytas ut då? Man känner att det har gått. Du vet, det är varmt här. Det är lite kantigt där. Mm. Det är risken att man kör sönder kedjan här va? All right. Jo, den får ingen olja. Det är därför det blir svärdet är varmt och det kommer ingen olja överhuvudtaget. Så vi byter svärdet. Fick du rätt där nu eller? Ja, jag hoppas det. 13, 1,3, 325, 56.
Lysande. Ja, men då så. Jo, där får ingen olja och det går jävligt trögt pumpdrivet där. Det går väldigt trögt, ser du. Och vad händer då? Och det snurrar ju drevet och vad händer då? Ja, då smälter ju plasten där. Ser du? Oj, ja. Så det måste vi byta. Och han sa det är det som ska bytas. Så, klart nytt här. Oj, det var lite Så, skillnad. det här blir en riktig film eller? Vadå? Ja, jag tror det. Eller mysig film. Lite gott att blanda som sagt. Lördagsmys. Ja. Sen blir det lite allt möjligt. Numret är där på det drevet. Pumpdrevet. Vi måste tyvärr plocka upp den här pumpen. Och det är mycket börs va? Inte sådär jättemycket men tillräckligt för att man ska... Ja. Men vad gör det egentligen lite? Ja. Annars vet ju en som är jävligt bra på detta att göra rent. Ja, han är på semester, vet du. Alltså han är på semester. Ja. Aha. Ja. Så det är kört. Grisigt äckligt. Jag gillar inte motorsågar egentligen va. Det är grisigt äckligt. Men vad ska man göra? Har man valt det här yrket så får man skylla sig själv. Ja, kanske lite så. Jag tänker på de här skruvarna nu. Nu ska jag lägga dem i burken. Ska jag ultvätta då. Faktiskt. Ska jag göra så du. Ja. Grisiga grejer, är det så? Är det så? Är det så? Det drevet ska ju gå lätt, vet du. Och det går ju trögt som satan va. Sen under här så har vi en justering på olja. Hur mycket oljemängd man kan ta. Det finns 2 lägen tror jag. 1, 2. Eller? Ja, jag litar på dig. Men jag tror vi får ta isär detta. Får vi göra. Jag var inte beredd att det skulle komma någon film nu. Nej. Jag tänkte bara lite smått och gott liksom, men nu vart det ju en väldigt avancerad smått och gott. Ja, det blir mycket på den här. Och snurrar gör det inte med. Ja, gud ja. Ja. Gör det så där. Jag bara känna på den här lite grann. Ja. Det ska gå på liv i den här. Annars får vi byta ut den. Eller? Inte mer med det. Ja, jag bytte ut det som behövs, sa han, så att... Ja, men du vet ju, jag gillar ju att få ordning på det här. Ja, men absolut så är det ju. Men det kanske ska finnas en gräns på vad man ska ta för ordning. Ja. Jag vet inte. Nej. Alla. Vad fina blir det. Oj. Mm. Så. Hej. Hej. Alltså det här går så fint nu så det är inte klokt, vet du. Nej, det går görfint. Jag blir lycklig. Ja, det är bra. Jag blir så lycklig. Inga problem med det. Inga problem med det. Överhuvudtaget. Det är inga problem. Smarak.
Jo förresten. Här har du en justering här under. Det kanske jag berättade innan. Ja, det gjorde du. Det är ju lite olika på olika motorsågar. Den här såg jag har 1, 2, 3 olika lägen här då va. Där får den mest, mindre och minst. Så jag tror den stod på, de brukar stå på mittenläget tror jag. Men det får ni ju prova er fram i så fall. Det beror på lite vad det är för trä man ska kapa och vad det är för kedja som sitter där och... Eller? Ja, det gör det säkert. Det gör det säkert. Ja, alltså det låter... det lät ju mest logiskt liksom. Ja. Det är klart. Kolla vad fint nu vet du. Ja. Och jättelätt och fint. Ja, men då så. Ja. Och det som orsakade detta då, det var att pumpen gick trögt. Vad händer då? Då smälter drevet. Pumpdrevet. Ah. Och då slänger man det. Miss. Och så får man ett nytt. Ja, det är bra. Och så sitter det här då. Så snurrar ju det där då va? Eller? Ja. Då snurrar det där. Och så sitter trumman på där. Och så snurrar den där och så blir det olja upp där. Eller? Easy peasy. Det kan inte vara så svårt va? Alec? Inte när allting funkar som det ska så. Nej. Nu kände jag att nu vill jag bli färdig med den här så vi blir färdiga med videon så jag kan... Jag tänkte jag skulle åka hem lite tidigt idag. Ja, det med. Ja. Men vad händer om Det är precis vad du kommer göra när jag sticker. Du får springa in och hämta massa robotar. Nej, jag tänkte fråga dig, vad händer om jag tänkte samma sak? Ja, det blir problem. Det blir ett problem. Ja. Snabbt och enkelt svar. Det blir ett problem sen. Ja, nej, men det blir att hämta någon robot. Absolut. Det är... Du blir också chef någon gång, Alex. Det kan du göra så. Ja, det blir väl imorgon då. Men om man bestämmer att då skulle jag vilja vara ledig, då kan man göra så. Oh. Eller? Nåldaget på extremt fint också. Jag bara ha lite fett på det där. Men vilken video? Jag skulle bara göra en liten surfing på det. Så blir det sånt här fina grejer. Ha? Ja. Var noga nu med att ni får ner den i pumpbrevet där. Ser du det mellan eller? Ja. Att det snurrar där. Ja, men precis. Som att det sätter den så och så klämmer ihop allting för då går det åt helsike. Det måste i där. Bra. Så sätter vi på drevet. Så. Man känner ofta det när man får snurra lite så pang så sitter den. Det är inte så jävla svårt, eller? Det. Nej, det såg enkelt och smidigt ut. Jag tänker jag gör rent de här för jag kände att de var lite bösiga. Faktiskt. Tycker det mesta ser lite bösigt ut. Fast nu är det hyfsat rent för sig, men... Ja. Det är det. Speciellt den här, den var väldigt fin. Men jag vill ju inte lämna ut några filmer som är dubbelt, vet så här. Så nästa vecka kommer det in med likadan och så samma problem. De filmerna vill jag inte lägga ut. Ja, nej. Men jag tror inte att vi har någon film med kommer inte olja. Nej. Så det blir en bra video. Service kommer ingen olja. Spara. 790 kronor gånger 2. Nej, service 895 och så en timme till för det här. Så får vi se vad det blir. Vi får se vad det blir. Så. Just nu har du glasögon överallt. Just saying. Alltså? Du har ett par på huvudet också. Det är de med. Jag vet inte då. Ena sekunden så har inga glasögon alls. Ena sekunden så fullt med glasögon. Ja, jag vet inte vad fan håller han på med. Ja, det var ju idiotiskt. Det måste jag erkänna. Jag ber om ursäkt till Alex. Nej då, det var lite mysigt sådär. Ja. Det märks att det är fredag då liksom. Ja.
Ja, nu vill jag kolla om det verkligen kommer olja här då. Så jävla fint va. Helvete. Nu är det för den här gången. Sen om man får bli irriterad bara för att fyra. Så. Jo, man kunde nästan ana det. Sås. Ja, det ska bli skönt att komma hem nu liksom och bara ta det lugnt. Ja. Men jag tar ju det aldrig lugnt hemma. Det är ju alltid någonting. Nej, det var just det som jag tänkte liksom. Rebecka är helt vansinnig bara. Bara måla någonstans eller hitta på något annat eller... Ja, du har lite svårt att varva ner har jag hört. Så in i helvete och så att varva ner. Och nu tagit av skruvarna. Alex. Där ligger skruvar. Men är du god eller? Ja, jag tror det. Nu står vi och tjötar här. Och så glömmer jag att dra en massa grejer. Gräsklipparmannen i Fjärås. Den har vi där. På med den. Så, 2 skruvar till. Gräsklipparmannen i Fjärås. 35 år i verkstaden. Där har vi en. Och där har vi en. Nu märker jag att jag växlar upp va? Ja, lite grann. Vet du varför? För att du har snabbsovning. Nej, jag vill hem nu. Jag vill hem. Ner med den. Tänk på nu att ha den där. Vet du det? Att den hamnar rätt i hjulet där. Så pang, man känner liksom det. Och så snurrar den åt andra hållet. Så. Så låser den sig fint där vet du. Det är bara ett litet knack. Den kommer ju ingenstans va. Så. Bravo. På med kedjan. Hoppas den går på första gången. Ja, lugn och fin. Ja, det är lugn och fin. Nu har jag jävligt bråttom hem. Nej, det var jag faktiskt inte. Nej, men skönt att komma hem en fredag. Jag kände att jag varvar upp lite själv där va. Nej, man ska inte ha bråttom när man håller på med det här. För då kan det gå åt helvete. Så. Bam, bam, bam. Så. Ja, det är ju så jävla bra så det är klart det va. Ah, vänta. Ska inte vara någonting där? Nej. Jag såg bara att det var så här... Ja, okej. Nu har det gått för långt. Nu börjar vi fråga med en massa grejer. Ja, jo. Jo, den ska ha det. Vad bra du sa det. Ja, det skulle det? Ja, den Nej, kommer ju med i den förpackningen där vet du. Den sitter ju i det. Gålig Så den sätter man där. Okej. Gålig idé. Ja, så. Okej, då är det fixat. Vad grejer Alex? Nej. Punkt slut. Nu ska vi se här. Vad är skruvarna? Vi får röra här. Jag vet inte vilka skruvar du pratar om. De. Det är väl muttrar? Ja, det är det. Ja. Och så fel där. Ja, du ser. Ja, hitta då. Jag har lagt dem här borta. Fan vad fina de vet. Så det.
Men ni där hemma, ni ska nog inte slarva bort era muttrar hur som helst. Nej. För ni har nog inte lika lätt som den här nissen att hitta dem. Vet du vad jag har gjort? Ja. Vadå? Jag tror jag slängde dem i där. Ja, det gjorde du säkert. Ja, det kom in en kund och så bara... Ja, så slängde jag skiten där. Nu blir det ju mycket spännande då, va? Om den får någon olja den här då. Det var någonting som inte stämde över. Men på något sätt så såg det ganska schysst ut med nya muttrar där med nytt svärd och allting. Jag brukar byta ut dem och de är väldigt dåliga. Så. Jävlar. Tackar dig. Fan. Motorsågsmassakern direkt här i video. Ja, men det ser schysst ut. Ja, han ville vi skulle byta sist. Nu gör vi det. Det är helt nytt. Hello. Då byter vi det, vet du. Nämen. Ja, alla reservdelar har ni i nedan länken där sen. Eller hur? Det byter jag inte, det vägrar jag byta. Det är helt nytt ut. Ja, då så. Så. Någon måtta för att vara sig. Ja, bränslefiltret. En massa surr där, Alex. Ja. Bränslefilter har ni i beskrivningen. Så, då slänger vi på lite soppa där och så kör vi. Jakob. Vad har du gjort av bensinen? Nej, det är mitt fel. Är det? Ja, den ligger längst bort till höger. Inne i hörnet. Där vid oljefatet. Så ligger den bakom där. Om du menar den röda dunken. Ja. Ja, den ligger bakom Den där. här? Ja. Varför har du ställt den där då? Nej, jag tänkte att jag skulle stå bland annan bensin och skit. Ja, men det är ju bara spillolja där. Ja, jag har ingen aning. Jag får bort och hämta med för det är knappt någonting där. Så. Ska vi se. Och vi bytt allting där, va? Får du ställa på baksidan där. Och på den sidan. Jävla kompressioner de här jävla maskinerna. Vi hoppas att den vi får olja på den nu då, va? Så. Titta där nu, där. Så. Jättebra. Då har du lite att göra. Torka upp det här, Alex. Hör du? Ja, nej. Vi nöjer oss så här. Husqvarna 353. Lite snabb service. Det var ju egentligen inte meningen, men det vi ska titta på det är när vi byter. Vi gör ordning oljepumpen. Den fick ingen olja. Så därför pajar ju svärd och kedja och så då. Så ha det gött så länge så hörs vi. Tummen upp och plingeling och prenumerera och kommentar. Ha det gött, hej!
alla slår. Står gräsklipparmannen sen 35 år. Skruvar och händer med olja och stål. Vi lagar det mesta, det är liksom vårt mål. Motorn den hostar, kniven går snett, men vi vet exakt hur man får allt rätt. Från gammalt trådtjänare till nyaste snitt. Vi ger maskinerna livet tillbaks igen mitt i ett snitt. Gräsklipparmannen i Fjärås, vi lagar det som går. Gräsklippare, motorsågar, vi har gjort det här i år. Trimmer så högt tryck, inget känns för svårt. Med 35 års erfarenhet, ja det sitter hårt. Hull, hull, hull. Ja det sitter hårt. Hull, hull, hull. Motorsågen skriker men kedjan är slö. Vi filar och fixar tills den sjunger igen. Jo, trimmen den vägrar, vill inte starta alls. Men vi känner ljudet, det sitter i hals. Högt tryck, spetten tappar tryck och mod. Men vi skruvar lugnt, vi vet vad vi gör helt god. Här stressar vi inte, tar det steg för steg. För kunskap slår alltid igen vägarnas väg. Gräsklipparmannen i Fjärås, vi lagar det som går. Verktyg, maskiner, sånt andra ger upp på ett år. Från vila till verkstad, från proffs till amatör. Vi får maskiner att leva, det är det vi gör. Hull, hull, hull. Det är det vi gör. Hull, hull, hull. Vi startar en YouTube-kanal mest för skoj. Tänkte några klipp, det blir väl lite stoj. Men plötsligt exploderar både visningar och ord. Kommentarer, feedback, folk över hela vår jord. Ni lär oss, ni hjälper, fortsätt som ni gör. Det värmer mer än man någonsin kan tro eller bör. Så kameran rullar bland skruv och bensin. Verkstad och vardag, helt utan maskin. Fasad, jag menar det. Det handlar inte bara om muttrar och ljud. Det handlar om yrkesstolthet, respekt och mod. Att visa hur saker funkar på riktigt som förr. Inte bara byta utan förstå varför. Sista refrängen! Gräsklipparmannen i Fjärås, vi står kvar än idag. Med händer som kan nå ett jävlar anamma lag. 35 år i verkstadens ljus. Från första start till sista skruv. Det här är vårt hus. Det här är vårt hus. Så om din maskin ger upp och säger nej, du vet vad du ska. Kom till oss, till mig. Gräsklipparmannen i Fjärås, ja det blir reparationer, passion och lite YouTube-magi.